Ja, jag vill hälsa er hjärtligt välkomna till vår nya webblogg. Och den här är någonting jag har gått och funderat på en sådär, kan man säga, 2 års tid, om jag skulle inte göra någon lite mer än bara spela in olika predikningar och undervisning och lägga ut på min YouTube-kanal. Men istället att på allvar också dela lite direkt ifrån mitt hjärta vad som dyker upp och vad som händer och vad som sker runt omkring. Och som du ser idag så har jag gått lite utanför det hemma, inte så långt ifrån hemifrån i skogen, och bara njuter den här underbara härliga vårdagen. Och som sagt, jag har ju tänkt på en längre tid, nästan en 2 års tid, har jag funderat på att göra en mer personlig webblogg. Och det här är ju liksom ett första steg, så att säga. Och de sista 2 månaderna har jag väl tänkt lite mer på det än tidigare. Framförallt då jag har sett vår YouTube-kanal Praying for You TV, att den har vuxit och fått många nya prenumeranter. Och då har jag varit lite frestad och börjat tänka att jag ska göra en blogg på engelska. Men mer jag har funderat på det fram och tillbaka, så har jag kommit ändå fram till att nu gör jag den faktiskt på svenska. Så kan jag göra en på engelska nu och då. Men då gör jag det istället som lite extra inslag på Praying for You från tid till annan. Och det tror jag passar lite bättre, för det är ju det vänder sig till ett engelskspråkigt publikum. Medan min kanal, den är ju lite gott och blandad, engelska och svenska. Men mycket är ju engelska tolkat till svenska, eller så är det ren svensk undervisning. Så därför kommer jag fram till att jag vill faktiskt göra den på svenska. Och jag tror att det är också spännande att få dela från sitt hjärta lite vad som händer, vad som pågår, och framförallt det som man upplever att Gud lägger på ens hjärta. Och speciellt den här tidiga underbara vårdagen i mars månad utanför Helsingborg, så kan man ju inte annat än att njuta av naturen, njuta av det goda vädret och framförallt njuta av de solstrålar som tränger ner mellan molnen som försöker hopa sig. Men det är underbart ändå en sån här dag. Men först av allt, i dagens lilla videoblogg, innan jag går lite in på dagens ämne, som kommer handla lite ifrån Johannes brev, som jag har predikat en del ur de sista veckorna, och vi har ytterligare några veckor framför oss. Så tänkte jag just det, att jag ville dela med dig ett litet klipp ifrån gårdagens inspelningar. Lite ifrån när vi gör om kafeterian i kyrkan till just TV-studio. Och visa lite bilder därifrån och runt omkring det. Några av klippen blev bra, andra kanske mindre bra. Men du, följ med in till kyrkans kafeteria och numera studio, Victory Center. Så kommer jag strax tillbaka här igen. Ja, så ska vi spela in lite material till Praying for You. Och så ska vi spela in lite material till Victory Centers veckobudskap, som vi spelar in varje vecka. Och vi har ockuperat kafeterian för kvällens ändamål. Och här ser vi bakom en av lamporna här, så tittar Peter fram. Och där har vi också kaffe redo vid kameran. Redo att filma in det material som ska redigeras och bli sänt senare i april månad. Halleluja, det blir underbart. Och Hoffi, han är verkligen redo för kvällens bravader. Amen. Så här ser det ut lite bakom kulisserna. Och
Och ifrån Koffis vinkel, om Peter ställer sig vid vår talarstol, så ser man väl lite hur det kommer se ut. Och bakom där så ser man vår härliga bakgrund, den gröna skynket som vi börjar känna igen. Och dessutom har vi lite extra belysning. Och det där ser ju inte du i vanliga fall i bild, utan du bara ser små två stycken väldigt vackra män som säger sitt, eller hur Peter? Halleluja! Ja, ja, det får väl våra fruar utröna om vi är vackra eller inte, det är väl deras sak. Men vi gör vårt bästa i alla fall och ser bra ut, eller hur Koffi? Ja, absolut. Ja, men det är en underbar välsignelse. Som ni ser, det är enkel och teknik. Det är inte något omständigt och märkvärdigt. Men vi började faktiskt väldigt enkelt bara med en videokamera. Nu har det liksom vuxit på lite med utrustning under tiden. Så, men så här ser det i alla fall ut när vi filmar in våra veckans budskap. Och när vi också filmar in till kanalen Praying for You. Så nu så ändrar vi vår sättning lite. Så ska vi ha lite annorlunda. Vi flyttar vår predikostol till det kända hörnet. Ibland har vi soffa här. Ibland har vi... Och här ligger nästa predikan färdig. Den blir riktigt spännande. Fight for the faith. Det är starka saker. Nu ser jag om Peters röst håller. Det blir väl spännande. Ja. Så får ju alla kameror flytta på sig. Och lys ska flytta lite på sig. Så här blir det lite extra jobb för Koffi. Men det ska säkert... Wow! I kafeterian här kan man också låna en bok och sitta och läsa. Och ta en god kopp kaffe och bara ta det lugnt och liksom samla sina tankar om man har behov för det. Så att det är liksom, man kan sitta här och prata med vänner. Man kan också bara komma och sitta och läsa en god bok. Vi har ett trevligt litet bibliotek här med lite böcker som man kan låna och läsa. Nu är det lite stökigt här för tillfället när vi håller på att flytta runt i samband. Men här kan man bra kristna böcker, undervisning som man kan låna med sig. Då får man skriva upp sig på en liten lapp här. Eller så kan man faktiskt bara sitta här och läsa en stund om man känner för det. Och det finns lite olika som man kan ta del av. Så att kafeterian här har lite sånt... multiljus och riktigt kul att se hur studion växer fram här igen och vi gör oss redo för att ta upp ytterligare veckans budskap och den här gången så ska vi utgå ifrån Juda brev. Halleluja, det blir spännande. Vi har precis gjort klart undervisningen ifrån Johannes brev som vi har hållit på med nästan i 11 veckor att ta oss igenom. Men det har varit otroligt spännande och liksom djupdyka i de här tre breven av Johannes och bara ta del av allt det goda som han har och undervisa oss om. Och alla de programmen finns tillgängliga på Victory Center, alltså play.victorycenter.se. Där finns de tillgängliga och det kan du se på dem och de finns också inlagda i en playlista så att du kan titta på dem i ordning, i lugn och ro och ta del av den undervisningen och bli välsignad. Amen.
No. Så, so, Kofi. Ja. Vad tänker du på dagens sändning? Gick det bra? Tack så mycket. We are trying our best to make sure that people all over the world, in Sweden, in America, in Europe, in Africa, in Asia, Australia, get the good word of God in this period of corona crisis where movement are reduced, cities are closing down, businesses, people are losing their job. People should have a confidence in the Lord that wherever they are, God is with them and God is always provide for them. So that is all what we are doing. Amen. And we do it for love, we do it for care. We don't expect anything. We are just blessed. Amen. Praise God. Thank you very much. Ja, det var ett litet klipp ifrån när vi spelar in till Praying for You och också när vi spelar in till veckans budskap i Victory Center. Veckans budskap kan du förresten se varje söndagsmorgon klockan 9:15 på Victory Center. Och varje tisdag och torsdag så läggs det ut ett nytt klipp ifrån Praying for You TV. Så följer du inte med på de kanalerna ännu, så börja gärna göra det, börja prenumerera. Och som sagt, på Praying for You så har vi mer än 500 prenumeranter redan, och det är vi ju jätteglada för. Och vi har ju lovat det att när vi når 1000 prenumeranter, då ska vi börja med livesändningar på Praying for You. Och det gäller ju egentligen detsamma när det gäller Victory Center, men där är vi inte så många än, så vi har inte riktigt börjat gå ut med att vi har de målen. Men det är ju någonting som vi liksom sträcker sig emot och gärna önskar att se. Och vill du vartefter också vara med och följa på den här videobloggen och min egna lilla YouTube-kanal, så får du absolut gå in och bli prenumerant på den också, för att det tror jag är väldigt givande och verkligen kan vara med och välsigna dig. Här lägger vi ut fortlöpande lite undervisning och annat smått och gott, men framförallt också från och med nu också den här lilla bloggen som kommer att komma ganska så regelbundet på veckovis basis. Kan hända att jag hoppar över någon vecka, men jag ska försöka så gott jag kan ändå att göra någonting varje vecka. Och de sista veckorna här nu så har vi haft en underbar tid i församlingen. Som sagt, det är ju coronatider och det är ju inte så lätt att samla människor. Det är ju begränsat hur många man kan ha i kyrkan. Och vi har lagt upp det så nu att vi gjort det möjligt för alla att kunna gå in på vår webbsida och boka vilken gudstjänst de kommer på, så vi vet att det inte blir fler än 8 som kommer. Och varje söndag så har vi 3 stycken gudstjänster som man kan boka in sig på. En klockan 11, en klockan 1 och en klockan 4. Och så får man liksom ta den som passar en bäst. Och det är ju också en möjlighet att göra det. Och det har faktiskt fungerat över förväntan bra. Vi började ju med det i november månad när de här nya restriktionerna kom. Men det har faktiskt gått förväntansfullt bra och fungerat på ett väldigt smidigt sätt. Vi har även fått göra så med fredagens bönekväll, inspirationskvällarna. Då har vi faktiskt fått dela upp i 2 stycken samlingar, därför att alla får inte plats klockan 19. Det är underbart att ha platsbrist på bönemöte. Många kämpar ju med att få folk till bönemöte, men jag tycker vi har inte riktigt den kampen i vår församling. Vi är en bedjande församling och vi älskar att be och tillbe Herren, och det märks verkligen. Och så även där på fredagarna så har vi möjlighet att man kan boka in sig klockan 7 och klockan 10 på kvällen.
Och det är vi så tacksamma för. Och någon fredag har vi inte haft klockan 10 därför att vi har kunnat få in alla som önskar komma redan klockan 7. Men i regel så har vi faktiskt både klockan 7 och klockan 10 och nästan fullbokat bägge två. Det är helt fantastiskt. Och just i dessa tider så tror jag det är mer viktigt än någonsin att samlas och be tillsammans. Inte bara online utan även mötas och be. Det är självklart vi får sitta med lite avstånd ifrån varandra. Vi får inte gå omkring utan man får sitta ner och be. För att uppfylla de här olika reglerna som de är ju till för att beskydda oss, att på olika sätt underlätta så att människor inte blir sjuka utan i onödan, utan att vi, men ändå att vi har den möjligheten att träffas. Det är jag väldigt tacksam för och det är otroligt underbart. Och se hur människor längtar efter att få ha gemenskap och mötas just i dessa tider. Och jag vet människor som har suttit och har isolerat sig och som nu på grund av vaccin har vågat börja komma ut och som kommer och är så glada. Vissa som vi knappast har sett på ett helt år som nu börjar komma också och vi är så glada och så tacksamma att vi ändå har möjligheten. Och vi är också väldigt tacksamma att vi under hela den här coronaperioden så har vi inte stängt kyrkan någon gång. Vi har satt upp lite begränsningar, vi har spritt ut stolarna och gjort det möjligt för människor ändå att komma. Och det är vi så glada för. Och vi upplever också en väldig glädje och framförallt tacksamhet för många av dem som kommer. Och här under våren så har jag ju liksom djupdykit lite i Johannes brev och liksom gått in i dem. Och du vet, det är någonting väldigt fantastiskt. Och ta dig gärna tid. Sätt dig och läs Johannes första brev och även tvåan och trean som han har. Halleluja! För att det är tre linjer som är väldigt viktiga i hans brev. För det första så är det din och min gemenskap, vår personliga relation med Fadern genom Kristus Jesus. Hur viktig den är, att du och jag tar vara på den, att vi tar, liksom låter den växa och verkligen låter det vara en grund i våra liv, att på alla sätt och vis växa i Herren. Och sen det andra är ju att han varnar för falska profeter, han varnar för antikrist som ska komma, men att det redan finns en antikristlig ande i den här världen. Men också det att det till och med kan komma igenom människor i församlingen, förvirring, det kan komma människor som har en annan lära till och med, och att vi liksom ska vara vaksamma och vakna och kunna finnas till där, men även att vi beskyddar varandra så som bröder och systrar. Och där kommer vi då till det tredje som just är att älska varandra. Han återkommer alltid till det här budet där Jesus säger: ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Och det återkommer Johannes till hela tiden. Och han säger till och med: din relation till Fadern i Kristus Jesus, den visar sig i hur din relation är till dina systrar och bröder i Herren. Att du älskar dem, att du har omsorg om dem. Och älska handlar ju inte om att man ska vara kompis och vän med alla och överens med alla, utan att älska är att man på trots av faktiskt bryr sig om varandra, att man faktiskt har förlåtelse, man har överbärande med varandra och att man faktiskt har omsorg
och omtanke i alla livets situationer. Inte bara när allting är bra, utan även när det blir svårt och när det är bekymmersamt, så har vi tid till varandra och vi har omsorg om varandra och vi har omtanke om varandra. Det är att älska varandra, inte bara först och främst att vi kan kommunicera och vi måste ha bättre kommunikation, vi måste det och det. Det är inte alltid det fungerar med kommunikation, utan men däremot om vi har överbärande. Och Paulus, han skriver så fint till Efesierna om att vi ska försöka hålla enheten i kärlek och i överbärande med varandra. Det betyder att vi ibland kommer ha skiljaktigheter. Vi kommer inte alltid vara kanske överens om allting. Men vi ska ändå kunna ha en omtanke för varandra. Vi ska ändå kunna liksom mötas på halva vägen. Inte politiskt kompromissande. Du får lite som du vill och jag får lite som jag vill. Utan istället att kunna mötas i kärlek, omtanke och respekt till varandra. Och jag tror det är väldigt viktigt att kunna ha respekt för varandra. Och det här kommer ju Johannes in i. Och han sätter det direkt i relation med din och min gemenskap med Gud. Och han är så skarp och säger liksom det att om du inte har kärlek till dina syster och bröder i Herren, hur kan du då säga att du känner Gud? För den som känner Gud, han har kärlek. Halleluja. Och han, det är rätt så radikala brev överhuvudtaget att predika ifrån. Och ibland kan det vara en liten svår balansgång så man inte prickar in på någon, utan försöker liksom som förkunnare vara neutral i att lägga fram det. Och det är inte alltid det lättaste, må jag ju erkänna, men jag försöker så gott jag kan. Jag brukar skoja ibland med församlingen och säga det att mina predikningar, det är som ett stort Herkulesplan. Först det kommer inte riktigt upp, det får kämpa för att komma upp. Men när det väl är uppe där så går det bra. Men när den ska ner igen, den där landningen, det är inte det lättaste heller. Så jag brukar skoja lite om det ibland. Men du vet, det är inte det lättaste att predika. Men jag försöker i alla fall förmedla ett budskap som Gud har lagt på mitt hjärta och som jag också vill dela till dig här idag. Att sätt din relation i Gud i action genom att börja älska dina bröder och systrar. Vet du vad det är? Det är att visa på att det jag har med Gud, min relation med Gud, mitt umgänge med Gud i Kristus Jesus, den betyder någonting och det har en förvandlande kraft i mitt liv och det visar sig i hur jag älskar, hur jag bemöter mina bröder och systrar i Herren. Halleluja. Och det vill jag verkligen understryka som en uppmuntran till dig att ta med dig vidare på vägen och liksom gå vidare med det och på alla sätt och vis låta det vara ett frö som växer och blir starkare. Vi blir inte perfekta på första dagen vi försöker, utan det är någonting som får växa till och gro i våra liv och vi får hitta en väg tillsammans med den heliga ande till att hitta olika lösningar i olika situationer, men framförallt att ha det som en grundbult att ändå älska sina bröder och systrar i Herren först och främst. Och sen det är klart vi ska även ta hand om människor som har behov och möta deras behov, som Jakob säger, tro utan handling den är död. Och det är faktiskt detsamma här, att dels bara säga jag har gemenskap med Gud, jag har det riktigt bra med Gud, men sen inte kunna älska sin broder som du ser
synligt framför dig och kanske rent av har problem och nästan hatar en kristen broder eller syster för någonting, så säger Johanna, ja, men då, Gud säger det, om inte du förlåter så kan inte han förlåta dig, och kan inte Gud förlåta dig så kan inte Gud ha gemenskap med dig. Så vad är det för gemenskap du har med honom i så fall? Om den där gemenskapen du talar om liksom stoppas upp av oförlåtelse i ditt liv. Och för att Gud vill förlåta. Och han säger, så som jag har förlåtit er ska ni också förlåta alla andra. Och det är inte så att du ska bli trampad på, du ska liksom bli skojad om eller mobbad för den sakens skull och du bara ska förlåta. Det är inte det handlar om överhuvudtaget. Det handlar om att du ska ha respekt för människor runt omkring dig. Men om de älskar så som du älskar, ja, men då får du också respekt. Om du visar respekt och de vill också visa dig respekt. Men det handlar om att älska liksom och vända den andra kinden till. Det handlar ju inte om att det är du liksom ska bli trampad på. Du ska bli liksom mobbad och du ska bli liksom, du ska liksom gå med på vad som helst. Nej, det ska du absolut inte göra. Du har ju en integritet som människa. Och den har inte Gud sagt att du ska ge upp. Utan den har du ändå. Hur frälst du än är och hur fylld du än är med en helig ande, så har du en integritet och den ska du ta vara på. Halleluja! Så ta det här till dig och låt det få växa till i ditt liv. Och låt det här vara en broderkärlek. Och vill du studera det här ämnet vidare så finns det en playlist på Victory Centers YouTube-sida där du kan gå igenom hela Johannes brev. Och när den är färdig publicerad, den är inte riktigt helt färdig än. Vi spelade ju som sagt in de tre sista avsnitten igår kväll, eller två sista avsnitten igår kväll. Och det kräver lite redigering innan de är ute och publicerade också, men det tar nog en tid för dig att gå igenom hela den playlistan. Det är i alla fall 12 avsnitt som du kan ta del utav, där vi tar sektion för sektion i Johannes brev. Så den vill jag faktiskt förespråka dig och gå in och titta på. Jag kommer lägga en länk i beskrivningen här under till det första programmet, första undervisningen i den serien, så kan du börja följa med där, och där kommer du automatiskt också att komma vidare in till den playlisten och så vidare. Så att jag tror det kan vara en otrolig välsignelse för dig, även om det på min kanal här ligger massor av härlig undervisning, och en gång i veckan så lägger jag ut någon typ av undervisning, och just nu så är jag in pipelinen här framöver, så kommer det ligga en hel del material ifrån vår kvällsbibelskola. Och det första vi faktiskt kommer att komma in på där är den heliga ande och hans gåvor. Jag tror det vill vara enormt välsignelse för dig att ta del av det när det väl kommer. Men som sagt, det ligger några veckor fram i tiden här innan det kommer på luften här. Men det är fantastiskt. Så att, men som sagt, det här var vår lilla premiär för vår nya videolog. Och som sagt, jag ska göra mitt bästa till att återkomma lite fortlöpande och dela lite ifrån mitt hjärta vad som pågår, vad som händer. Och idag sitter jag här i Bruses skog och njuter av vårvädret. Och jag har också en liten vän med mig här, vår lilla malteser, han är också med och gräver upp lite gropar runt omkring här, så att ja, det blir lite snyggare, tror jag. Ja. Så är det. Men som sagt, jag kommer att återkomma med nya videobloggar och på
nya platser också. Och hoppas det är lite mindre vind nästa gång. Det kommer några vindpustar här och stört lite tror jag i ljudet. Men inte så farligt så att vi har förlorat någonting på vägen. Men det var allt för idag. Och jag önskar dig Guds rika välsignelse. Så får du ha fortsatt en riktigt god dag. Och så ses vi snart igen. Om ungefär en veckas tid. Ha det riktigt gott. Gud välsigna dig.